Hej! Nu ska du få slappna av med mig. Så lägg dig ner på golvet. Låt dina ben få spridas ut åt varsitt håll. Låt handflatorna peka upp mot taket. Magen upp mot taket så att du ligger på rygg. Och låt hela kroppen få ta plats. Och slappna av. Andas in genom din näsa så mycket du bara kan. Andas in som om du blåser upp en ballong i magen och bröstkorgen. In, in. Och andas ut genom munnen. Och känn hur magen blir liten igen. Bröstet sjunker ihop. Igen, andas in genom näsan. In, in, in. Och andas ut genom munnen. Slappna av, så skönt. Igen, andas in genom näsan. In, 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 in. Och andas ut genom munnen och slappna av. Bara gör dig bekväm. Och gör dig avslappnad. Så kommer jag ta med dig på en resa genom din kropp. Så du behöver bara lyssna på mig, ligga alldeles stilla och följa med och känna. Börja med att känna dina fötter. Låtsas att båda dina fötter är som två tunga stenar som sjunker neråt, neråt. Så tunga är dina fötter. Så att de nästan sjunker igenom golvet lite grann. Slappna av dina fötter. Känn hela dina ben. Se om du kan känna att det rör sig och flödar och strömmar i benen. Ungefär som om det rinner två stycken bäckar genom vardera ben. Pålar och brusar och rör sig och flödar i benen. Och det känns så skönt och benen slappnar av. Du kan tänka dig att det pålar och brusar i benen och hela vägen ner i dina fötter. Och känn hur benen och fötterna är alldeles avslappnade. Känn din rumpa och känn hur den känns avslappnad och liksom flyter ut på golvet. Sjunker ner i golvet. Så mjuk och skön och tung. Så skönt. Fortsätt upp till din mage. Här ska vi andas till magen som vi gjorde innan. Så andas in genom din näsa och andas in, in, in så att magen blir stor som en ballong. Så tänk dig att magen är en stor ballong. Andas ut genom munnen och känn hur magen sjunker ihop och blir en liten ballong igen. Andas in och blås upp ballongen i magen. Magen blir alldeles spänd och stor. Och när du andas ut så sjunker den ihop och slappnar av. En gång till så att magen blir helt avslappnad. Andas in, låt magen bli stor som en ballong. Och andas ut, magen är helt avslappnad. Och så skön och bekväm. Känn ditt hjärta här uppe i bröstet. Tänk dig att du ler med ditt hjärta. Tänk dig att ditt hjärta kan le. Så låt hjärtat fnittra och le och kännas ljust och härligt och glatt där inne i bröstet. Och ju mer hjärtat ler, ju ljusare blir det i bröstkorgen. Så le med ditt hjärta och känn hur det lyser upp hela ditt bröst. Hela vägen bak mot ryggen, fram mot bröstet, ut i axlarna. Så ljust och härligt känns det i bröstkorgen.
och så härligt avslappnat. Känn nu dina armar och tänk dig att det här ljusa härliga ifrån hjärtat fortsätter lysa ut i armarna. Ända ut i händerna, så händerna känns helt självlysande och sprakande. Och avslappnade, men också fulla av liv. Så känn en ljus känsla i båda dina armar, i dina händer. Och låt armarna kännas tunga och avslappnade. Känn nu i din hals. När du andas in så åker luften ner genom halsen. När du andas ut åker luften upp. Det sveper så skönt i din hals när du andas. Det renar och lenar och smeker så skönt i halsen. Så att halsen känns avslappnad. Skön. Känn nu ditt huvud. Och låt ditt huvud bli alldeles tungt ner mot golvet. Som om ditt huvud vore en stor, tung sten. Som liksom sjönk ner lite grann genom golvet. Så avslappnat i hela huvudet och tungt och skönt. Tänk dig att dina ögon också blir tunga så att de sjunker neråt, neråt, neråt. Och tungan i munnen känns stor och fluffig som en stor fluffig kudde som också får slappna av och bli helt stilla. Och känn nu hur hela din kropp är tung. Hela din kropp är så, så tung. Så att hela kroppen känns som att den sjunker igenom golvet lite grann. Ner i jorden. Tung och avslappnad och slapp. Låtsas att kroppen är så tung. Kroppen istället lätt. Så lätt. Så att vi tänker att du liksom åker upp och lägger dig på ett moln. Bara åk upp och lägg dig på ett skönt fluffigt moln. Så känner du hur du ligger där uppe på det här molnet. Och du är så lätt. Lätt som molnet. Lätt som luft. Och svävar runt högt, högt uppe i himlen bland alla andra moln. Kanske åker det förbi en fågel och säger hej. Och du känner dig så lätt. Som om du svävar och så avslappnad och så skön. Känn hur solen lyser på dig där uppe på molnet. Känn dig alldeles varm i ansiktet och på hela din hud. Och känn hur skönt det är att vara just du. Och vad bra den är, den där kroppen. Sen kan både busa och leka. Men också slappna av så här skönt. Om du vill så kan du ligga kvar här. I vilan. Eller så känner du dig alldeles fantastisk. Du kan börja väcka upp din kropp. Och möta resten av dagen. Tack så mycket för att du ville vila och slappna av med mig. Om du tycker om och slappna av och känna din kropp så har jag skrivit en bok som heter En känsla av mig. Som du lätt kan köpa överallt där du kan köpa böcker på nätet och i bokaffären.
Så välkomna att utforska den om ni vill. Tack så mycket.